Välkommen till Ämbetsgården hos Björn Gärdå i Bröttorp, norr om Kalmar. Finns tre tyska Ambitrack, två 1500 och en 900. Denna 1500 är en 1985 som har gått 5500 timmar. 1500 gjordes mellan åren 1981 och 1987. Motorn är en Mercedes 6a på 5,7 liter. Den ger 140 hästar på kraftuttaget. Lådan har 12 växlar framåt och lika många bakåt. 1986 kostade den här traktorn 525 315 kronor. Tycker du att 1500 ser liten ut? Glöm det. Det är tunnan som är stor. Det är Stars största balja och den är på hela 25 kubik. När Björn kommer ångande med fullt last, då är det 42 ton och motorn får verkligen bekänna färg.